Hallå där YouTubers och välkommen till en ny recension av chips. Den här gången så är det Estrella, tillfälligt besök där. Ja. Och det är smak av fyra lökar och gräddfil. Och sen har vi också en godisbit här, Dumble, cranberry. Det är tranbär. Ska vi se, det innehåller olika lökar då, ska vi se här. Det innehåller gul lök, röd lök, vit lök och ramslök. Okej, det finns även i som en annan också där. Med kantarell, vitlök och chili. Jag har inte testat den än, men vi ska göra det ett annat klipp. Så, nu öppnar jag den. Eller ja, jag ska öppna den. Ska se. Ja, och då ska vi testa här då. Chips. Fyra lökar och gräddfil som sagt. Ska vi känna. Ja. Jag vet inte riktigt om jag, alltså det står fyra smaker. Jag vet inte riktigt om jag håller med om det, men ja. Alltså, den är ju god och så, det är den. Lite svårt att säga om det verkligen är fyra smak man känner, men naja. Så kommer vi till nästa, Dumle cranberry. Tramar. Ja, och den ser ut som Dumle brukar göra. Det är tranbärssmak i den. Ja. Ja, det känner man faktiskt. Det smakar faktiskt tranbär med choklad i. Det är absolut en god smak. Hemmakväll har de på som i Ljusvik där. Jag köpte en del godis när det var lösgodisets dag. Köpte en sån burk där. Ja, och då köpte jag bland annat det i Dumle då. Så, ja. Även Mara Dumle cranberry. Väldigt god. Jag med. Så, bra betyg.